Glöm inte inlämningsuppgiften som ska in senast torsdag klockan 20.00. Den ska handla om ett liv som gris och ni ska ta hänsyn till de här punkterna. Och glöm inte det gamla att det ska vara skrivet i Times New Roman, storlek 12 och 2 A4-papper. Trevliga till allihopa. Stäng dörr. Jag går ner den här, va? Vad är det som luktar? Fan vad det luktar, va? Stinker jag nu? Ner på alla fyra! Gud, här, här. Din gris! Här, stinker jag fläsk! Men fånga den då! Skitgris! Kasta den! Gör det! Kasta den då! Kasta den! Ja, kasta den! Men kasta den då! Kasta den! Det är svårt att förstå, eller? Kasta den! Men kasta då! Kasta. Men kasta den då! Kasta den! Så en gris. Kasta den då! Vad är problemet? Kasta den! Men du en gris! Vet du vad som händer om du inte kastar, va? Kasta den bara! Men kasta då! Kasta! Kasta! Det där. Oh, jag vill ta henne sen. Vad har hänt här inne? Ingenting, vi hämtar bara våra grejer och skulle gå. Vad skulle hända? Alltså, vi... Tyst! Det, alltså, vi jag inte... vet vad som pågår. Tyst, vad då? Vi ska till rektorn. Ska du lita? Vi ska till... Varför det? Ska du lita på henne? Alltså... Jag har inte gjort något. Gå. Jag har inte gjort något. Jag undrar mig. Kom igen då, kasta den! Kasta men kasta den då! Kasta nu då! Fuck, hur kommer han? Kom igen! Okej, kom igen! Kasta den då! Kasta den då! Kasta den! Kasta! Men kasta den då! Tyst! Nej! Tyst! Den. Nej! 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 Är det också en gris? Nej! Tyst! Men kom igen! Tyst! Men är det också en gris? Tyst! Ut! Ut! Kom igen! Ja. Där är dörren! Tack.